Tjena, tjena! William Cartwright här, jobbar som MC-säljare på Bike Trollhättan. Idag ska jag presentera Yamahas R7 2022. Nu ska vi snacka lite om Yamahas R7. Den tillhör ju då Yamahas R-lineup som kan jämföras med R1 och R6. På R7 sitter man väldigt sportigt och du har en väldigt aggressiv körställning. Om man kollar på bakdelen mot tanken till fronten sitter man väldigt rakt, nästan som på en R1. Kikar vi på framdelen här så ser vi att den är otroligt smal och den har den smalaste fronten i R-lineupen. Kollar vi på bakdelen här så kan man se att den har ärvt sina karaktäristiska drag från R1. Jag är 1,73 och jag når precis ner till backen på bägge fötterna egentligen. Och sitter den på den här 835 mm. Som ni kan se här så är körställningen otroligt aggressiv. Man sitter ihopkurad och den är verkligen gjord för att gå kurviga vägar eller köras på bana. R7 är otroligt lätt på 188 kilo. Den har även justerbar fjädring både fram och bak. Även dubbla bromsar fram och har nu fått en Brembo-pump. R7 är utrustad med Crossplane 2-motor som är baserad på MT-07s motor. Den är tvåcylindrig och otroligt rapp. Den är även nu Euro 5-klassifierad. Motorn har även 73 hästar och går att få som en 35 kW motorcykel för A2 exempelvis. Så key features varför man ska köpa den här motorcykeln. Den är rimlig när det kommer till försäkringspremien med Yamahas märkesförsäkring. Den är otroligt rolig att köra bana med eller små kurviga vägar. Du kan ha den som en A2-hoj om du så önskar det. Det är en sporthoj till rimligt pris med bra premie som en nakenhoj. Välkomna in till oss på Bike för att titta, klämma, provköra Yamahas R7. Gillar du den här videon? Gilla, kommentera, prenumerera gärna. Tack för att du tittade.